Alltså antingen är det kameran som har dåligt fokus eller så är det jag som är suddig i ögonen. Det kan vara både och. Jag måste gå och leta glasögon. God morgon! Hoppas ni sovit gott. Eller beror på när ni kollar på den här videon i och för sig. Trots sömntablett så har jag sovit jättedåligt. Som ni vet, om ni följer mig så mår jag inte så bra just nu. Det är dags att försöka börja må bra igen. Och jag har saknat att vlogga, jag har saknat er jättemycket. Och det är faktiskt det här som gör att jag mår bra. Eller jag mår bra när jag får göra det här. Det är svårt att starta en kamera när man inte mår bra. När man är lite ledsen och allt sånt. Så är det svårt att starta en kamera och bara, nej, jag är jätteglad. Men jag tänker inte vara sån. Jag tänker vara precis så som jag är. Precis så som jag mår kommer jag visa för er. Jag kan liksom inte skjuta på någonting mer. Jag får bara helt enkelt bara försöka leva. Idag är planen i alla fall att jag ska göra typ storkok. Jag ska försöka laga massa mat. Maträtter som är lätta att tina upp igen. Grytor och lite sådana saker. Så kan man bara ta fram det i frysen. Nu kör vi igång den här dagen. Det känns som att vad man än gör så är det svårt att ta sig an det. Alltså så här att allting tar emot. Det tar emot att duscha, det tar emot att sminka sig, det tar emot att klä på sig, det tar emot att göra mat. Alltså allting är så jävla tufft just nu. Ofta så känner jag mig piggare och mår bättre när jag har smink på mig. Jag antar att många kan relatera till det. Ni får helt enkelt bara stå ut med att jag är sån här just nu. Det här är mitt sätt att komma tillbaka och det är så här jag mår. Och jag kan liksom inte dölja någonting. Kul att det är så fint väder ute också och att det är 1 miljard arbetsgubbar på huset där. Fan, alltså maten vi åt igår var fack vad gott det var. Maten? Köttfärsbiffar liksom. Och så med lök på vin om man vill ha det typ. Hej och välkomna tillbaka. Nej men nu sitter jag i bilen. Felicia följde med min granne. Vi ska åka, just nu är vi och hämtar lite grejer hos hennes pappa. Och sen så ska vi åka till NetOnNet. Jag ska se om jag hittar en enkel skrivare som funkar bra till någon med ADHD som inte fattar så bra. Utan det ska bara vara en knapp och trycka på så klick. Och så startar den och så skrivs pappret ut och så är det klart. Så enkelt vill jag att det ska vara. Nu har vi fått hjälp här med en skrivare som jag har hittat som kostar 1199 tror jag. Men vi behöver ju papper och sen behöver vi någon sladd som är bra att ha ifall det inte funkar att koppla in bla bla bla. Men det är ingen här och hjälper oss. Så nu gick jag och hämtade honom och jag har hittat den här. Jag tänkte jag ska köpa den här. Den. Felicia har den hemma och säger att den funkar jättebra. If our friends knew undercover loving, they would try to solve it, yeah. We did do what they do. It stays between. Alltså, det här är så jäkla gott. En sån här måste jag ha. Här, kardemummaskottbord. Please don't touch me like that. Allt det jag köpte på Willys idag gick på 524 kronor. Nej, min Nocco ligger i bilen. Skitsamma. Och som vanligt så glömmer jag att stänga överallt. Det jag ska göra nu är att snabbt bara steka upp köttet och lägga det i grytan så att det får börja koka. För sen ska jag hjälpa min, eller hjälpa, jag ska gå med min granne ut med hennes hund snabbt. Hon ska äta här ikväll. Det här ska ju stå och koka så jävla länge så att jag ska snabbt fixa detta. Så bara hämta en tofs. Om ni undrar varför mitt humör går upp och ner hela tiden så är det av den anledningen att jag mår inte bra. Men jag försöker och jag kämpar nonstop hela tiden. Det är därför jag ska sysselsätta mig med att laga massa mat. Don't make me do this. I feel so foolish. No. Breaking rules and that's facts.
your dude knew you was coming over, that would be a problem. If our friends knew undercover love and they would try to solve it. Solve it, yeah. Så, nu har jag hällt på vatten här och slängt i lök som ni såg. Och nu är det dags för lagerblad. Alltså jag vet aldrig hur många man ska ha, men jag brukar bara lägga i några stycken. Och sen så brukar jag ha kryddpeppar, några stycken. Men det är bra om man har koll på hur många man lägger i så att man kan pilla upp dem igen. 5, 6, 7 tar vi då. Det får räcka. Så nu ska det stå och puttra här ett tag. Och nej men gud, jag satt på fel platta. Så Felicia skrev faktiskt att jag behövde inte följa med ut och gå med hunden nu. Men hon frågade om jag ville följa med senare, så det tänker jag. Så att nu ska jag bara andas lite och sen ska jag fortsätta. Jag har ju köttfärs som ska fixas och korsdragarna som ska fixas. Underhåll dig Nadja, underhåll dig hela tiden så du inte tänker på något jobbigt. Och jag har precis varit lite ledsen igen, som vanligt. Snacka om att ha humörsvängningar idag. Jag har förberett lite här i alla fall. Kalops, som vi i Göteborg säger. Inte kalops, står och kokar. Jag har förberett morötter, lök och även lite vitlök. Så jag ska steka upp det här nu, eller så ska jag steka upp löken och köttfärsen. För nu ska jag göra en köttfärssås. Så, då ska vi se, då är köttfärsen stekt så gott som. Så nu tänkte jag att jag skulle hälla i passerade tomater. Jag brukar ta passerade för jag tycker det är godare. Och sen morötter, köttbuljong och sen brukar jag ta lite kalvfond. Ja, det var inte så mycket kvar då. Så, och sen tar vi köttfärs. Röran här med lök och grejer i. Sen brukar jag, jag brukar fylla de här med lite vatten så att man får liksom med bottenskrapet bara lite grann. Alltså jag brukar ju låta min köttfärs koka ett tag eller puttra. Helst 2-3 timmar för att den blir så jäkla god då. Just det, ja, lagerblad brukar jag faktiskt ha i min köttfärs också. Men inte så många kanske, det tar 2. Det blev 3 för jag fångade dem i handen. Så 3 stycken får bli bra. Så nu är maträtt nummer 2 färdig också. Ettan är för sig inte klar än. Alltså kalopsen ska ju med redning och morötter och massa gott i gott. Så nu låter vi den stå här i fred, puttra. Nu är det dags att börja med korv stroganoff. Jag gör den här väldigt, väldigt, väldigt enkelt. Alltså det är nästan så att den är så enkel så att det är nästan inte ens en idé att göra den här maten för att frysa in. För att det är så lätt att göra den. Men det är nog skönt att ha mat färdigt. Jag steker korv och sedan häller jag i sån här. Jag brukar ha i lite crème fraîche och lite kryddor. Så är det klart. Hur enkelt? Nu har vi kommit till slutet. Woo! Det har gått 4 timmar. Ja, 4 timmar, klockan är 8, jag börjar klockan 4. Jag håller på med kalopsen. Jag har höjt så att det bubblar jättemycket just nu. Jag ska bara visa vad det är jag kommer slänga ner. Jag ska bara slänga ner allting som ska vara i. Och sen är det klart. Och så håller jag på att koka potatis också för jag och grannen ska äta kalops. Alltså jag längtat hela dagen. Jag har inte ätit sen klockan 12 typ. Alltså 8 timmar. Jag är inte ens hungrig. Just det, jag har slängt i morötter också. Nu kör vi sista touchen och sen är allting färdigt. Oh, äntligen. Alltså, god morgon på er. Det var inte meningen att inte avsluta videon igår, utan jag somnade faktiskt. Det var en jobbig kväll helt enkelt. Jag tänkte att ni skulle få fortsätta vara med istället. Nu ska jag ha ett möte. Det är det jag grejer med här nu om ni undrar vad jag håller på med. Så, jag vet inte om jag sa det förut, men min bror fyller 20 idag. Och det känns så kul på något sätt, för att min lillebror, alltså min äldsta lillebror då, han har varit som min... Alltså alla mina bröder betyder såklart jättemycket för mig. Men det som är så speciellt med honom, det är ju att det var ju han som gjorde mig till stora syster första gången. Men han har ju varit som min son lite kan man säga. Alltså han har blivit lite som min son. Jag tog hand om honom när han var liten. Han var med mig med mina kompisar och så vidare. Idag nu när han fyller 20 så tänker jag att jag ska åka till Kungahälla
köpa en heliumballong. Och så ska jag köpa typ någon bakelse. Och så ska jag åka till hans jobb och överraska honom. Och ni ska få följa med. Och jag är typ lite nervös. Det känns jättekonstigt. Hur kan jag vara nervös för att typ gratta min egna bror? Men jag tror det är för att det är på hans jobb. Och jag känner ju inte hans jobbakompisar. Och det kanske är kunder där. Och alltså, ja, ni fattar. Men det här kommer bli jättekul. Alltså, jag har varit på H&M nu och hittat världens finaste tröja till Lukas. Den här ska han få. Så jävla mysig. Så nu ska jag bara gå och betala. Alltså Lukas, när du ser detta sen så hoppas jag inte, nu innan jag ska göra det här för dig, så hoppas jag inte att du kommer hata mig resten av ditt liv för att jag kanske skämmer ut dig. Jag gör det bara för att jag älskar dig, okej? Okay? Jag köpte en rosa ballong till honom. En heliumballong. Och en rosa prinsesstårta. Jag älskar dig Lukas, hoppas du har en fantastiskt fin födelsedag. Du är bäst. Jag är framme nu på hans jobb. Jag blir så nervös. Alltså jag älskar att överraska folk. Men jag blev ändå nervös nu känner jag. Det känns som att han kanske blir arg på mig. Att jag kommer ut, han har gått. Skitsamma. Fan. Nu gör jag det här bara. Jag måste bara palta på mig alla kläder för det ösregnar ute. Okej, nu kör vi. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Vad är det här? Grattis. Tack så mycket, tack så mycket. Tror du jag hade glömt av dig? Nej. Ja, grattis. Ja, tack så mycket. Ja. Fan, vad roligt. Jag bara såg, han kom ut och bara... Ja. Jag såg också någon, jag bara, vad fan är det emot? Jag tyckte jag såg någon, men jag såg inte att det var du. Han bara, jag har fan kameror här. Roligt. Jag sa precis, jag bara, vilken tur att det inte var en massa kunder här. Oh shit, vad är en sån här flicka? Ja, vad nice. Jag tänkte precis, jag köper en sån här om vet du va? Va? Ja. Hoppas det är rätt stor kvar. Åh nej. Vi kan byta annars. Jo, det. Ja, tack så mycket. Ja, varsågod. Det gick ju jättebra det här. Han blev ju till och med glad. Vad skönt. Nu känns det bra i systerhjärtat att man har gjort någonting fint för sin bror idag. Nu tänker jag åka hem. Och redigera den här videon till att börja med. Jag behöver äta mat och jag vet inte, vi får se vad som händer helt enkelt. Så länge jag gör någonting hela tiden så går det bra. Men så fort jag inte gör någonting så mår jag så jävla dåligt. Jag har sån ångest och känner mig så ledsen och besviken och ensam. Fast jag vet att jag inte är ensam, men förstår ni den känslan när man bara så här, det spelar ingen roll om man har hela jävla Ullevi runt sig och alla är dina vänner. Men när man inte mår bra så känner man sig så sjukt ensam. Jag förstår inte varför. Men som alla har skrivit att det är en tuff period och du tar dig upp. Det kommer bli bättre. Ja, det kommer bli bättre, men just nu är det svårt att se det helt enkelt. För det enda jag tänker på det är en viss person. Ja, ja. Life goes on. Vi drar hemåt och jobbar. Jag ska koppla in min skrivare, det är lite kul, det är lite spännande. Jag som är så jävla high tech, not. Vi ses sen, ciao ciao! Ta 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 ta. Nu är jag äntligen hemma. Oj, vad händer med ljuset? Hallå, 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 välkommen tillbaka, hej! Hej! Jag ska sätta mig och redigera den här videon så... Ja, det finns inte så mycket mer att filma för tillfället så att vi hörs om några timmar. In i redigeringsvärlden. Vi ses snart. Kör vi det till dig när du kommer till mamma på fredag? Ja. Ja, så får du ha den i din gympapåse sen. Jag vill hitta en tvål. Ja, vad bra. Då kan du ha den så länge då. Men vi hörs kanske sen när du ska sova då, annars hörs vi väl imorgon då. Ja. Älskar dig. Älskar dig. Puss, puss. Puss, puss. Hej. Så. Nu har jag redigerat klart, inte klart eftersom jag filmar ju nu, men det som skulle redigeras i alla fall, det är färdigt. Så nu tänker jag att jag ska koppla in min skrivare och lite sånt, men jag tänker faktiskt att jag avslutar här och nu. Så jag kan ladda upp den här videon direkt och så kan jag fortsätta på en ny video
imorgon eller någonting. Så jag hoppas att ni tyckte om att följa mig i min vardag, verkligheten, hur min verklighet ser ut just nu. Jag börjar ta mig upp igen såklart, det börjar gå bättre och bättre för varje dag som går, men det är jävligt jobbigt. Det är bara att gilla läget liksom. Jag är så tacksam för alla er som skriver och kommenterar och alltså skickar så fina grejer till mig och sånt. Det är jättegulligt. Nadja är snart tillbaka, okej? Okay? Jag lovar, jag ska göra mitt bästa. Älskar er så jävla mycket, ni är så jävla grymma och glöm inte det. Glöm inte, du är så jävla grym, okej? Okay? Bye bye, glöm inte att trycka på prenumerera, annars jävlar. Puss hej!